Hej! Vi har pratat tidigare om nationalism och vi har pratat om imperialism. Nu tänkte jag att vi ska prata lite vidare om nationalismen och faktiskt när lite nya stater bildas i Europa. För som bekant så handlar det ju nationalismen om att folk förenar sig i ett eget land inom dess gränser och där har man gemensamma saker som till exempel språk, historia och man har den här nationskänslan, man har samma kultur och så vidare. Och så här är det. Att i Europa under 1800-talet, när nationalismen har spridit sig efter Napoleonkrigen 1815, så är det lite olika lägen i olika delar utav Europa. Till exempel i Frankrike och Portugal så har vi både folk och kungar som känner likadant. De är nöjda med sitt land, man har en samhörighet. Och där är det ganska lugnt. Landet fortsätter som det har varit och folket och de som styr i landet är nöjda och glada. Sen finns det vissa länder som det inte är likadant i. Till exempel så är det flera länder där folket och områden, folk som inte alls är nöjda, där man vill skapa egna länder. För den nationalistiska tanken handlar ju väldigt mycket om att man ska ha ett eget land. Och under 1800-talets början så är det väldigt mycket folk som inte har egna länder utan lyder under andra. Till exempel så var det många furstar och kungar, alltså sådana som styrde i till exempel Österrike, Ryssland och det Osmanska riket, som blev ganska oroliga för att folket i deras riken ville skapa egna länder. För att i till exempel Österrike, och Österrike då var betydligt större än vad Österrike är idag. Men inom riket Österrike vid 1800-talets början så fanns det jättemånga, väldigt många folkslag. Det fanns tyskar, det fanns ungrare, tjecker, slovaker, polacker, kroater, slovener och italienare. Och alla de här olika folken ville ju skapa egna nationer. Men för tillfället då så lydde de under ett land som hette Österrike. Det fanns alltså inget Italien, det fanns inget Slovenien, Kroatien, Polen eller Tjeckien och så vidare, utan det hette Österrike. Man brukar prata om några länder. Självklart så har ju alla länder en egen historia. Man brukar väldigt ofta uppmärksamma Italien och Tyskland. Och varför? Ja, både Italien och Tyskland har en ganska stor betydande roll under 1900-talets historia. Och 1900-talets historia påverkar ju oss väldigt mycket hur det ser ut runt om i världen idag. I alla fall, Italiens födelse. Det var så här att Italien, det var uppdelat. Italienarna, alltså det italienska folket som pratar italienska, de var egentligen uppdelade i två ganska stora kungariken och ett gäng mindre stater. De här stora staterna, det var Sicilien och Neapel egentligen. Och de styrdes utav kungar och furstar. Och just Sicilien hade en enväldig kung som definitivt var emot ett enat Italien. Han ville behålla sin makt själv förstås. Men på våren 1860 så hade en man vid namn Garibaldi lyckats samla ungefär 1000 frivilliga. Och de landsteg på Sicilien och anföll den här kungen. Och den här kungen han flydde och gav upp motståndet mot att ena Italien. Och ganska snabbt så anslöt sig de flesta småstaterna runt om i Italien till Garibaldi och det han tyckte. Och väldigt snabbt så utropar man ett nytt land, en ny nation, Italien. Det gick väldigt snabbt. Och den här Garibaldi som ledde det här anfallet utav Sicilien, han blev ju en nationalhjälte, nationshjälte för Italien. Och fortfarande idag så finns det mängder utav gator och torg runt om i Italien som alltså fått sitt namn utav just Garibaldi. Sen var det självklart inte Garibaldi själv som gjorde allting, utan det fanns ju många människor
runt om honom. Det fanns massa politiker som arbetade väldigt hårt för Italiens enande. Men just Garibaldi blev symbolen för Italiens grundande eller Italiens frigörelse. Det andra landet som jag väljer att ta upp i det här fallet, det är Tyskland. Och Tyskland har en väldigt stor betydelse under 1900-talets historia. Och så här var det, att det stora området i Europa som idag är Tyskland, plus en del andra områden runt om också, var uppdelat i 39 olika stater. Och väldigt många av de här staterna var väldigt, väldigt små. Men det fanns två riktigt starka stater. Och det var Preussen uppe i norr. Och långt ner i söder så var det just Österrike. Österrike i sig, det låg ju utanför det tyska förbundets gräns. Och precis som jag nämnde för en liten stund sedan så innehöll det många olika folkslag. Däremot, Preussen, de hade ett stort intresse i att ena det tyska folket. För att i Preussen, där var det främst tyskspråkiga människor. Och man ville då, man hade tanken där att man ville skapa ett eget land, en egen nation, ett Tyskland. Men som sagt, det ville inte Österrike. Och när vi då har de två starkaste staterna i det här tyska förbundet som vill olika, så ligger det ju ganska nära till hands att en konflikt kommer att komma. Och precis det var det som hände. Men först var det så. I Preussen så var det Otto von Bismarck som var regeringschef. Och han var en av dem som drev den här grejen med att ha ett förenat eget Tyskland där alla de tyskspråkiga människorna var förenade i ett och samma land. Och tillsammans med hela det tyska förbundet så anföll man faktiskt Danmark utav alla länder. Och anledningen till att man anföll Danmark var just det att i Danmark, som var större då än vad det är idag, så fanns det flera tyskar. Tyskspråkiga människor och egentligen tyskar som bodde i södra Danmark. Så det tyska förbundet med Preussen i ledningen men också Österrike hjälpte till vid det här läget, anföll Danmark och vann ganska snabbt över Danmark. Och då hade man ju fått ihop lite flera tyskar till ett och samma. Men sen var det ju det här med Österrike och Preussen. Två stora starka vad ska man kalla det? Två stora starka delar utav det tyska förbundet. Och båda vill ju förstås styra och bestämma. Och det går ju inte. Så det leder faktiskt till att Preussen och Österrike sätter igång att kriga. Och i det här kriget så vinner Preussen. Och pang bom så skulle man mer eller mindre kunna säga att nu börjar ett enat Tyskland närma sig. Men när Preussen har besegrat Österrike så börjar det hända andra saker runt om i Europa. För att i och med att Preussen tar över stora delar utav de delstaterna i det tyska förbundet så blir de andra oroliga. Framförallt Frankrike. Så Preussen och Bismarcks framgångar gjorde att Frankrikes kejsare Napoleon den tredje blev väldigt orolig och han förklarade krig med Preussen. Och man kan tänka sig så här, okej, Frankrike som är ett stort och starkt land, de borde ju fixa det här. Men Preussen och det tyska förbundet hade ju byggt upp starka arméer de också. Och i ett krig mellan Preussen och Frankrike så vinner Preussen. Och 1871 så utropas kejsardömet i Tyskland i slottet Versailles i Frankrike. Vid det här tillfället så förlorar också Frankrike en del utav sitt land, alltså landområden, och landet blir republik. Man kommer inte ha någon kung längre i Frankrike utan man kommer så småningom ha president. Och det var ju ganska tydliga följder att landet Tyskland bildas, Frankrike blir av med sin kung och att Tyskland får lite landområde. Men det är inte punkt där egentligen. För just slottet Versailles i Frankrike är ju ett slott som ligger någon mil utanför Paris. Är ju ett praktfullt slott som de franska kungarna och drottningarna hade bott i under många hundra år. Och fortfarande idag är slottet i Versailles
ett väldigt, väldigt vackert och omtyckt slott som har hundratusentals turister varje år. Och det är liksom det franska slottet, alltså verkligen ett franskt slott. En sak som man är stolt över i Frankrike. Och i det här slottet så kommer alltså tyskarna in och utropar sitt egna land Tyskland i det franska slottet. Och inte nog med det, man tar också och ser till att Frankrike inte får behålla någon kung eller kejsare. Och man tar landområden utav Frankrike. Och det här är ju någonting som bygger upp en ilska hos det franska folket mot tyskarna. En ilska som kommer att finnas kvar under många år framåt. Och där hade vi lite kring hur de nya staterna bildas i centrala delar utav Europa. Sen så är det självklart många, många nya stater som bildas under den här tiden i Europa. Nu tar vi en annan gång och då ska vi titta på till exempel de nya staterna som bildas under Osmanska riket på Balkanhalvön. Tack för den här gången.